Sådär, Oskar. Oskar, vad ska vi göra idag? Vi ska åka till Kårsta, så välkomna till resan till Kårsta. Här ska vi möta upp Vinnesen. Han är här. Där är han. Och om 4 minuter går vårt tåg till Kårsta. Så, ja. Sådär, alla är på plats. Alla är på plats. Nej, vi kör längst fram, längst fram. Ja, okej, mycket. Men här är barn som skriker. Ja, jag skiter. Så vi byter, vi ska stanna kvar i den här vagnen, va? De här är stenhårda, de här kan man inte. Vi har element också. Den här blåser ut kall luft, men de brukar blåsa ut platt varm luft. Vilket är lite skumt, men det var bra, I guess. Här har vi en karta. Ska jag köra en dörrvideo? Ja. Vi kunde inte filma så mycket för att vi träffade en nice tågkonduktör, exakt. Men nu har vi i alla fall avgått Kvarnsta Lund och nästa i Vallentuna, och det är en person på tåget förutom oss. Okej, Gabriel, så varför kunde vi inte filma så mycket? Vi är i onsdag nu.
Vallen till och med. Åh, det är ingen här. Det betyder att vi får filma mycket. Var är vi? Vi är i Ormstad. Och nu avgår vi i Ormstad. Ja. Nej, det gör vi för lite. Vi är i Ormstad. Jo, det gör vi. Helt okej. Programledare. Kolla. Nästa trädplattformen. Varför inte Oskar med på denna resa? Jag vet inte. Han har ju gått ut gruppen. Ja, men här i alla fall... okej, fuck, det är inte än. Men den här gångvägen är ju helt deprimerande. Okej, här i alla fall den nya Valentin... Nej, inte så nu. Ganska nu. Helt, alltså, man ser ändå att den är nyare än skärma Brinkstadbån. Ja, i alla fall. Men det här är den äldre delen. Den kommer nu. Det är den äldre delen, den här röda. Och den nyare delen är den svarta som är i bakgrunden. Och den här kallas Vallentuna depån. Och den ligger vid Mornby. Och här förvaras nästan alla Roslagsbanevagnar på Kårsta och Österskärlinjen. Okej. Okay. Man fick ju verkligen fokus på X15P. Ja, men här har vi en X15. Ja, det var det jag såg. Det är ingen i vagnen. Ingen i vagnen. Nu får vi filma hur mycket vi vill så. Helt tomt. Det är helt tomt nu. Hörrni, det är helt tomt. Det är helt tomt i andra vagnen också. Kolla, det är helt tomt i den andra också. Jag tror vi... Kolla den där vagnen om det... Nej, det går inte att kolla. Om det är bara vi på hela tåget. Det är bara vi på hela tåget tror jag. För det är helt tomt här. Ni ser, det är helt tomt där. Yes. As you can see. This is sexy. This is so sexy. So there. Så. I Kårsta. Hallå, vänta! Kan någon trycka det? Vagnen som vi åkte via var... Tryck två gånger!